När vi står framför graven till Magnus Ekström kan vi berätta historien om skolundervisning i Sverige. Man kan säga att den obligatoriska skolundervisningen tar sina första staplande steg i vårt land 1686 då landets präster enligt kyrkolagen åläggs att undervisa i kristendom genom husbehör, skriftemål och konfirmationsundervisning. Denna syssla föll snart på klockarens lott och klockaren blev, vid sidan om prästen, den som lärde barnen att läsa. Men undervisningen skedde genom kyrkans försorg redan tidigare. I kyrkordningen av 1571 heter det bland annat ”Klockaren ska vara ärlig, trogen, flitig, boklärd och kunna sjunga och skriva, så att han däruti kan undervisa församlingens ungdom”. Då folkskolestadgan kom i början av 1840-talet krävdes att läraren hade folkskolelärarexamen och hans viktigaste uppgift var sedan att undervisa ungdomar i församlingen. De flesta klockar avlade sådan examen och tjänsterna förenades i många fall. Magnus Ekström var den första folkskolläraren i Burseryd, Sandvik och Bosebo och efterträdde sin far som organist i Burseryd. Han hade examen från musikkonservatoriet i Stockholm och undervisade inte bara i piano utan även i fiol. Han komponerade flera verk som finns bevarade. Magnus Ekström var gift två gånger och fick tolv barn Hans andra hustru Lovisa vilar också i graven. På unan upp till på gravvården står namnet Emma Ekström Lundstedt, som var hans yngsta dotter. Hon levde uppenbarligen hela sitt yrkesliv i Värmland som särbo från maken som levde sitt liv som möbelhandlare i Uppsala. En annan dotter var Inga som hade en mycket vacker röst. Hon bildade tillsammans med tre kamrater en kvartett kallad Svenska Damkvartetten som blev känd och berömd långt utanför Sveriges gränser. Inga bosatte sig senare i USA. Vi ser henne här med sin make och de tre äldsta barnen. Hon avled 1923 i Portland, Oregon, 77 år gammal.